Arbalesto heter detta. Vet du varför det heter armbrust? Låt höra. Kommer från tyskans armbrust, betyder arm och bröst, att man har dem mot bröst. Så har det blivit borst. Nu är det faktiskt så att arbalest betyder körtelsträd. Du kanske inte visste det, men det är vad det betyder. Nu snackar jag om armbrust, inte arbalest. Arbalest. Ja, det gjorde jag i och för sig. Arbalest är en sån... Nej, det är en stor arm. Ja, det sa jag. Men det är fan har detta med arbalest att göra? Gick det bättre? Jo, ja, det var ju så rätt trevligt. Oj. Är det vi som kallar in de stora? Det är det nog fan. Ja, det var ju udda. Detta är ju en direkt klump här under 1945. Ja, det är det. Mycket jävligt. Men grafiskt sett så är den snyggare än vad 1943 den här västerländska versionen då som vi spelar. I alla fall den versionen där finns det. Den är i alla fall snyggare än spelet No Man's Land. No Man's Land är kanske inte det bästa spelet jag spelat. Det ligger bland dem. Men, nej, det var ingen bra No Man's Land. Men detta här, vad fan heter det? Arbalest då? Oh, vad är det? Är det bra att ha den? Ja, det är bra att ha. Jag är blå. Ja. Jaha, vi landar. Ja. Väldigt kort landningsplan. Ja. Ja. Jag vet inte riktigt vad jag ska säga. Som, vi har ju spelat många sådana här. Väldigt lågt ljud. Väldigt lågt ljud. Och då har vi ändå samma volym som vi brukar ha. Ja. Snyggt med husen och sånt där. Ja, det är ganska högt upp jämfört med vad man brukar vara i dessa spelen. Ja. Jag vet inte, alltså, vad ska det vara? Ska det föreställa vara som 1943 sånt att det är lite mer i andra världskriget? Men våra plan ser inte alls ut att vara korrekt. Nej, men det är arbalist. Ja, just det är arbalist. Det glömde jag. Inga speciala grejer vi kan kalla in. Nej. Vilket är också ett udda val. Men det är väl lite sann om vad du... Den rätt så mycket i sidan också. Det är väl lite häftigt att vi kan gå på sidan. Jag kunde inte göra någonting här. Det är så långt vi kan gå här så till sidan. Oh. Ja, det är ungefär dubbelt. Ja. Och det var väl rätt kul. För det är ändå möjlighet att spela spelet på flera olika sätt. Beroende på vad jag kommer från. Jag skiter i opinionen. Beroende på vad jag kommer från motståndare, men det öppnar ju lite möjlighet. Så det är inte motståndare bara följer med hela tiden. Jag vet inte vad jag ska säga. Tråkigt spel. Men det kan vara att ljudet inte är där också. Ja. Det sköt ut på marken också. Jag menar att det gjorde han. Han sköt ju bara neråt och så. Tråkigt. Tråkigt, ja. Och en grej som jag inte tycker om i många av de här gamla är. Om du kollar här, det är säkert väldigt detaljerad bilden här. Så. Men det känns halvklart när de har så här att det skär sig lite. Ja, för de kan göra det så att det ser stilrent ut. Suddigt och jävligt. Ja, jävligt, ja. Räligt till och med. Ja. Kraj. Jag kan väl fylla i den som det bästa. Ja, du behöver inte göra det. Nej, jag skiter i det. Ja, men det är nog... Ja, det var inget speciellt.